Hallå, välkommen till en helt Hallå! nyhetsshow! Idag Hallå, vi ska göra Let's Play, säsong 2 tror jag det är. Ja, och Halloj! Med William och så jag var så cool. Så att, ja, så kör vi antar jag. Okej, okay, då tar med att höga det här trädet som vi står på. Okej, nu har jag tuggat det trädet så jag den här björken. Så ja, ni får likea och ja, William har sin YouTube i alla fall. Instagram. Ja. William har en... Sen går det alltid att vara med i min racingliga på Discord. Ja. Hallå, ja, vart ska vi bo på det där berget där borta? Vi kan gå till, ja, vi kan titta. Är inte det ganska fult det där kan man? Kanske. Nej, kolla. Ja, det kan man göra. Ja, vi kör också med Keep Inventory för vi är ganska dåliga på det här spelet. Så, men vi ska försöka, är vi långt borta så ska vi inte dö, försöka dö varje gång. Okej, det här berget är kanske inte det bästa, fast det är ganska nice. Jag tror, ja, nej, vi går, jag... Yeah, no, pappa. Jag tycker vi bor där borta då istället. Har han trä? Ja, jag tror. Men det är han gjort klart, jag vill ha på bam. Ja, jag ska få en yxa. Vi är pickaxe-vänner, ja. Okej. Jag sa fel. Vi kan redan skaffa järn, det är ändå ganska bra. Oj, jag gjorde 2 pickaxes. Men hörni, ska vi verkligen bo här? Jag tycker vi bor där borta istället. Ja, vi bor där borta, det är mycket bättre. Vi måste bugga lite järn och saker för det kanske ändå finns på det här berget. Berg berget. Vi kanske kan göra i någon episod att vi bygger gräver bort hela berget. Det kommer ta 100 år. Ja. Då kan vi ha en episod, eller en livestream, eller en episod. Det är lite kvar. Ja, men jag kommer till berget nu bara, eller inte berget, jag kommer till vanliga stället. Ja, kan vi bygga ett hus där? Det var min natt. Redan natt. Nej, men det är sant, vi... Ja. Fast Oliver, vi har ju varit på servern i ett tag med oss, vi har väntat på dig. På mig? Ja, på dig. Ja. Just det, på mig också. För det mesta på det. Jag går tillbaka nu. Oh. Och så bygger vi upp ett hus om en stund. Vi måste hitta får. Vad säger man? Prosit. Prosit. Thank you. Jag prosit. Hittar två. Hitta, du måste hitta 2 eller 3. Ska vara shears. Jag vill inte ha någon massa monsters. Jag hittade får. Dö. Det är massa får här. Är det mer än 3? Det är typ... Det är 3 stycken. I alla fall. Det är de ni också hittar värst. Ett skelett har varit där. Jag har 2. Ja, så, nu har vi här. Varför gjorde jag... Jag råkade göra slab, så det. Man har ett skelett. Vill ni veta något? Jag råkar göra ett slabs av... Smart. Carpet. Nej, slabs. Av bullen? Nej. Av mitt trä förut. Ja. Alltså, vi borde sova för jag har massa mat. Ja, jag kan sova. Eller hur? För en sover, då sover alla. Eller hur? Det är en gamer, så att... Jag lämnar bara surmen. Oj, oj. Nej, jag, de dödade Noah. Mig. Noah, har du lämnat? Hurra. Hallå, jag kommer dö. Du får vara en natt. Ja, men jag höll på att dö. Nu, yes. Nu är jag sova. Noah. Du får vara en natt. Noah. Oliver. Lämna. Så ja. Ohoho. Nu har jag sett en djur eller något, jag måste ha mat. Men jag snodde mitt arjan, det är just det jag trodde själv. Jag bara gjorde den här igen. Oh, no. Au, idiot. Jag till där, visst. Kan vi ta med de här grejerna och sen... Hörrni, vi måste bebo oss någonstans. Vi kan inspektera den här här vart är ni? Jag måste ha mat. Det är en creeper där borta. Bakom är det en creeper. Är det? Okej.
Jag kommer dö snart. Dör den av vatten? Nej, men jag ville bara ta bort den härifrån. Men han ska sprängas. Varför sprängs han inte? Ta bort han det jävla vatten. Han är efter mig. Döda han bara. Nej, han ska... Anus. Så. Oj, jag har 3 HP. Det här är en ö vi är på. Är det? Kanske inte. Eller det känns som liksom... Nej, för här är det massa... Här är det berg. Är det en gris? Kår. Ja, för jag måste ha en... Nå, bra. Jag måste ha mat typ nu. Vad är det för mig kvar? Har du kött? Ja, för jag måste ha mat nu. För jag har 3 HP. Vi kommer inte ut den. Noah. Ja. Jag har satt ut ugn här. Det finns kor här borta. Kor. Så vi kommer. Så. Här. Jaha, oj, okej. Jag bara här. Vi borde bege oss till ett bättre ställe att bo på. Jag gick till ett ställe. Vad ser stålet? Va? Jag gick bort till ett ställe. Det är ganska mycket berg, eller i alla fall lite sten på den här världen. Man får lite spån. I alla fall äta mat. Sådär. Och en namnit. Vart borde vi bo någonstans? Inte på en ö. Var det ni? Är det hela den här bara? Var gick ni? Jag är... Jag är här och kokar sten. Jag kokar där borta ni. Jag gick över detta. Den här. Var är man? Ja. Ni bor på den här. Vart är du, Ol? Vart är du nu? Det här är faktiskt en ganska bra grotta. Jag hittade en... Vart är ni? Jag kommer också tillbaks. Men... Om ni inte vet vad jag är... Men där ni... Kan vi alla bara mötas typ där vi spånade? Jävlar, det är ganska långt till spånen. Nej. Ja. Jag är exakt där vi spånade. Hur långt har du sprungit, Oliver? Vad är det på koordinater? Jag är snart framme. Jag såg han förut. Jag är bakom Noah. Jag är på 89, 74. Vi är här. Jag är inte där spånen. Minus 100. Jag vet inte, jag ser inte det. Hur zoomar man in? Jag är vid Noah, jag ser din name tag. Jag vet inte, jag får också. Vad har jag ens för load? Alltså, vad har jag för ens video settings? Jag måste ha mat. Jag har mat om du kommer. Jag har en gris. Jag har en till gris här. Vi borde gå någonstans. Vad gör ni? Ja, jag kommer till. Man behöver skaffa mat och sånt. Ja, men det är ganska simpelt. Ta Marenko eller något. Vi borde gå och leta efter ett ställe där vi kan bo. Om inte på en ö. Alltså. Här, vi fortsätter inspektera den här. Alltså, Noah, vad gör du? Det är 2 creepers här nere. Ta inte. Du tog igen då. Inte schysst. Yeah. Jag droppade den. Kan vi, vad heter det? Explore. Va? Jag sa till Noah att han skulle komma upp. Jag hörde på Karl. Jag hugger ner det här och sen drar vi. Ja, nu drar vi. Kom. Jag kommer. Vi drar åt det här hållet. Och ut mot stenarna. Ska vi bygga en båt tillbaka bort eller? Jag vet inte, vi ska se vad som finns. Var gick ni?
Okej, vi bor basically på en ö. Det är bara att ta... En vi båt. Tar bara och, ja. Jag kan åka med Oliver. Vart är ni? Här. Jag bygger en båt åt oss, Oliver. Jag har gjort det. Mm. Vart är du då? Ner i vattnet. Ja, jag åker med Oliver. Du får bygga en egen båt nu. Här har du... trä. Oh, tack så mycket. Så långt jag dyker bort här crafting-tävlar jag inte. Jag har ett crafting-tävlar på mig. Okej, var borde vi åka då? Framåt. Oh. Mm. Ja, Oliver får välja en riktning. Eller jag något. Välja, jag kommer fan sitta F5 alltså. Ja. Då ser man mycket mer. Jo. Vårt mål ungefär för den här episoden är väl att få ett någonstans att bo. Ja. Ja. Så. I värsta fall får vi bygga en ö. Och... Bästa gången så att det är typ bygga en hel ö. Och vi kan bygga alltså bara en liten ö. Sant. Så den här ön är ganska ful. Fast är det bara en ö? Ja. Ja. Aha. Det var bara mitt som inte laddade in. Lite laggigt där nu. Ja, fast vi är för panka så vi har inte råd. Ja. Alltså vi borde kunna hitta en ö snart. Där laggar lite grann. Vad händer? Oj, oh, jävlar! Alltså det är inte jättebra när... Nu! Jag tror att det är riktigt land. Det är så mycket såhär bergaktigt. Skift. Okej. Det är enklare fram än jag vill. Det är enklare om man går ut ur FM. Ja. Det är ganska coolt ställe. Det här påminner mig lite om det förra Let's Playen. Det faller eller inte, det är fastlandet. Jag tror också det. Jag måste skaffa ett svärd. Här någonstans kan vi nog bo. Alltså jag vill inte bo i en skog. En miniöken, så heter öken, ja. Eller det kanske bara en miniöken. Det är ju en öken, fast... Ni gick ju till hållet. Nej, det är bara en miniöken. En beach. Den är ganska stort. Jag vill hitta plains. Det borde är ni... Ja, en playstation så bra. Bra. Vad vill jag med? Här. Jag ser en name tag, tror jag. Här är och du sa vad vill jag med? Kom till stranden bara. Jag var vid stranden. Ja, jag är vid stranden, ja. Hoppade ni över till det andra ön? Vi gick en bit ifrån. Simmade ni? Ja. Ja. Vart är det? Okej, vart är han? Här. Kycklingar. Någonstans skulle han vara. Är inte han här? Vid stranden. Jag har simmat över till den andra ön. Jag kan inte se din egen koordinat. Vad är han koordinater? Mina är 900 och 125. Var det 969 minus 64? 9. Har ni hittat? Han är ganska långt där, eller? Så. Var det minus? Jag här var.
Vart är ni? Jag vet inte vart Noah är, inte. Jag har lite bär, sa han inte. Ja, fan. Vart var vi redan? Nu är jag på 964 och sen ska jag gå åt det här hållet. Vad är det här? Jag vet inte, nu är jag på väg mot era koordinat. Vad är ni för biom? En skog. Med Darkwood, eller nej. Hur? Darkwood ligger där. Vi gick tillbaka där vi var ju innan. Nej, jag gick till era nya koordinater. Där vi var innan. Jaha, det var den här stranden ni sa. Då hittade vi en, två olika ministrandar. Ja. Ja, jag är på era gång. 920 minus 55. Vi är här. Ja. Va? Där. Du borde bara följa med oss. Mm. Här, jag tycker att vi tar en paus tills vi har hittat lite. Bättre gear. Vi kan bo på den här stranden, den är ganska bra. Jag tycker då att vi bor i berget. Där uppe. Nej, i berget. Det är sant. Vi kan bygga in i berget, ja. Det låter bra. Eller vi tittar vad som finns ovanför det här berget. Det tror jag är skogar. Det är... Gold. Ja. En zombie. Jag vill också vatten. Ja, vi kan gå lite åt en liten stund till. Jag väljer något. Jag sätter ner en säng här. Okej, lämna nu. Japp. Yes. Okay, vi kan gå en liten bit till. Hur länge har vi spelat in då? Jag vet inte, ganska mycket här. 17 minuter. 17 minuter. Oj! Sån här sten, gör det någon. Kan det vara... Nej. Det är såna stenar för de här skogarna. Sten, jord. Men det är... Vad är det här för något? Grotta. Ja. Alltså, det finns inga bra ställen. Nej. Det är snö där borta. Ja, vi har sökt upp. Det kanske inte är så högt upp. Eller, vi är nog på 100. Här är Paulus. Ja, det här är bara snö som har fallit. Det här är Paulus. Oh, nej, nej, nej. Jo, här är Paulus. Ja. Man kan frysa ihjäl här. Kan man frysa ihjäl? Ja. Jag är också under snö. Åh, jävlar. Jo. Det är inte jättebra. Man kan inte komma upp i det här berget. Man ser ändå vilka som är typ Paulus snö. Det här är inte Paulus snö. Det här är inte det. Det var! Ja, vi försöker... Här, vi går åt det här hållet. Eller vart är ni? Jag går på berget. I berget. Det är inte... Det är i skaber. Nej, det är på, också... Det här är Paulus då. Okej, här. Jag har inte... Vad? Det är inte bra, vi kanske inte borde... Herregud, här är det djupt! Vi borde bara gå ner på den här berget, det är ganska ond att vi är. Det är typ omöjligt. Jag har sådär mycket powder snö. Här är ingen powder snö. Är det inte powder snö här framme? Här kan man komma upp. Alltså, där är powder snö. Jag kommer upp ganska högt upp nu på det här berget. Vänta, jag måste bygga en spade. Det här berget är så högt. Jag tror jag är uppe vid toppen. Tjubor upp. Ja, gärna. Då måste vi vara att det städa bort rätt så mycket på huset. Fast det är bara att droppa massa vatten. Nu är högst uppe. Det här är ganska coolt ställe.
Här kan vi bo. Det är ganska högt upp. Jag tänker inte att vi bor här. Varför inte? Det är för högt upp. Vi kan bo där nere annars. Där nere. Ja, tycker det känns så här bra idé. Här tar bort fasen. Här är ganska mycket power snö. Så ser det fram. Det här är ganska konstigt grotta. Här är mycket power snö. Oh. Det här vattnet är... Hörrni, vad säger som när vi har kommit tillbaka till nästa episod så har vi hittat ett bra ställe att bo på. Fast det här är nog ganska bra ställe. Inte här. Så sjukt! Någon borde hjälpa mig. Jag kommer frysa ihjäl snart. Mitt fatten försvann. Kolla jag någon. Jag är så långt ner. Hello. Hello. Alltså det här är inte... Det är inte så smart att bo här. Vi borde försöka sticka härifrån. Ja, vi försöker. Nej, ja. Det är ganska djupt. Sådär, nu är jag äntligen ifrån powersnön. Ja, nu behöver vi egentligen ta oss runt det här berget. Här. Här kan vi gå. Okej, men vi måste hitta ett ställe där det inte är powersnö. Här kan vi bo annars. Inte, nej, jag vill se om vi kan ta oss ur snöbiomen. Varför då? Det är en ganska bra ställe. Hur är det? Det här kommer power snow. Nej, vart power snow. Så, vi kan bo här annars. Jag börjar se vatten. Det är väldigt lågt. Det är nog ganska bra. Jag vänner. Vart är ni? Jag är bakom, eller framför William. Här är lava. Var tyckte du nu? Du ska, alltså någon ska alltid gå ifrån. Ni gick ifrån mig! Jag var framför er! Det var du inte. Nej, jag ser Noah. Du försvann alla. Ja, för jag gick till Noah. Ja, du gick dit. Här borta är det. Och där borta var lavan. Ja, det var... Så, jag tog inte. Jo. Ska vi inte bara bo här? Det är bara att vi sticker längre bort. Här finns det mera Porsche. Det är ganska bra med en bucket här. Ja. Ska vi bo här nere? I kvaret. Ja. Det är ganska djupt, det är ett deep slide. Ja. Det är ganska coolt ställe. Det finns emerald här nu. Okay, men... Ja, här bygger vi vårt hus. Ja, okej, men där frågade jag vad Alperna vin antar jag. Ja. Så... Ni fick en like och prenumerera så hörs vi i nästa video. Hej då. Hej då. Att one point.